Hej allesammans och välkomna tillbaka till kanalen. Idag ska vi göra någonting som jag har sugit på länge. Det här är en testar bästsäljare ifrån Lyko. Jag börjar med Lyko. Om ni tycker om det här konceptet så tänker jag att jag kommer fortsätta med Kix, Åhléns, Sephora etc. Konceptet i den här videon är enkelt. Jag har gått in på en kategori, tryckt på bästsäljare och valt någon av de första sex. I vissa kategorier så har jag testat alla de första sex, då har jag bara gått vidare tills nästa liksom grej som jag inte har testat. Och ja, det är det vi ska testa idag, så det är alltså upp till bevis nu om bästsäljarna förtjänar sin stämpel på bästsäljande. Liten disclaimer, en del av de här produkterna, nästan allihopa i den här videon, har jag fått helt gratis hemskickade ifrån Lyko. Och det har jag fått via mitt reklamnätverk som heter AdTraction, som sköter reklamlänkarna här nedanför min video. Så enda sättet jag får betalt är om ni går via reklamlänken att handla precis som vanligt. Och är ni inte bekväma med det så går ni in på Lyko och handlar precis som vanligt, givetvis. Men jag tänker att vi kör igång. Så jag tror att jag kommer börja med brynen idag faktiskt. Och jag har två stycken brynprodukter. Båda de här var i de första då sex på den här liksom rutan när man tryckte på bästsäljare. Och den första browgelén är X-Brows Gel Clear Brow Groomer that gives thickness and long lasting hold. Och den första färgade produkten, pennan etc. som inte jag hade testat är Isadoras Sculpting Brow Pen Waterproof with Brush. Och jag valde den i Dark Brown. Så pennan har då en, eller ja precis, pennan har ju då en liten borste som jag ska börja med att borsta upp mina bryn. Ni kommer också få ett wear test idag, så ni får se hur allt det här ser ut under dagen. Bara så att ni vet, det blir grymt. Nu ska jag ha min lilla spegel här under. Sen börjar jag fylla i mina bryn helt enkelt. Jag har väldigt ofixade bryn just nu, för att jag håller på och växer ut dem, så jag plockar inte ett enda litet hårstrå. Och sen ska jag forma om dem lite mer som jag vill ha dem, jag ska göra ett browlift och lite sådär igen. Väldigt väldigt pigmenterad penna, väldigt väldigt krämig, inte speciellt vaxig. Personligen så föredrar jag ett lite mer vaxig penna, för att jag är rädd att det här blir lite mycket färg. Men det här är också väldigt väldigt enkelt, ni ser ju verkligen stor skillnad på mina bryn. När jag har den, eller där jag har den och där jag inte har den givetvis. Jag gillar att förlänga min arch här uppe, det är framförallt den som jag vill försöka växa ut lite. Den här, ja, vingen helt enkelt. På brynet, det tycker jag är väldigt viktigt. Jag kan förstå att den här är vattenfast för den är väldigt väldigt krämig. Så att jag tror att den här är mer som en pomade, eller du vet så här, att den ska sitta hela dagen. Låt oss hoppas att den sitter hela dagen. Jag ska jobba allting i vanlig ordning, så låt oss hoppas det. Färgen som jag valde är väldigt väldigt fin. Den är ganska varm, även om den inte ser jättevarm ut så blir det definitivt en skillnad då från, vad ska man säga, mina bryn och mitt hår. Jag tror inte det är någonting man kommer tänka på sen. Första intrycket är bra. Jag gillar överlag ofta Isadoras produkter, så jag är inte chockad att jag tycker om den. Men det ska bli väldigt kul att testa och se hur den håller under dagen. Vi går vidare till X-Brow Clear Brow Gel då. Jag har inte testat någonting ifrån X-Lash, eller i det här fallet då X-Brow, som är ett, vad ska man säga, det är ett företag som jobbar mycket med fransirum och sådär för att få längre fransar. Jag har tänkt att göra ett wear test på, eller ett wear test med typ ett testarvideo på X-Lash, alltså för att få mina fransar lite längre. Se till ifall ni är sugen på att se en sån video. Det här är alltså 6 ml och den ska vara clear. Låt oss se om den klarar av väldigt stor pensel. Jag gillar det som har väldigt mycket bryn, men jag förstår att det kan vara ett litet drawback. Om man har ett mindre bryn med mindre hår, då kan det bli väldigt väldigt ja, det kan bli väldigt klumpigt väldigt snabbt. Okej, mycket produkt på själva penseln. Trevlig applikator, nu ska vi se här. Den är liksom, jag vet inte om ni ser, men den är kortare på ena sidan. Så med den sidan tyckte jag om att applicera produkt. Och sen borstar jag ut då med den längre. Det här blir ju inte de klassiska soapbrowsen som jag har kört på ett tag, men det ser bra ut. Jag kommer testa att borsta upp dem lite mer, den här har torkat ner lite grann. Jag tror inte, jag är inte helt säker, jag tror inte att den här produkten ska vara, ni vet, vårdande som till exempel X-lashen och sådär är, utan jag tror att det här är mer en kosmetisk produkt, inte någonting som ska verka över tid. Men jag tar inte gift på det.
Jag ska läsa här på förpackningen så fort jag har applicerat den. Jag låter den torka ner lite grann så ska vi se vad om det går att forma dem lite mer. Jag har ganska envisa bryn nu när jag inte har några no brow lift i brynen och ingenting. Ska vi se, ska bara ta bort. Den kladdar lite den här pennan under gelén. Nej, det står bara att den ska ge en rik textur och fixera brynen väldigt länge. Det står att den ska vara manageable even with the most rebel brows. Vi får väl se vad jag tycker under dagen. Än så länge är jag ärligt talat inte superimponerad. Jag ska ta den här lilla spolen, bara den tomma, som jag kan borsta upp dem lite till utan att lägga till mer produkt. Alltså det känns som en ganska basic gelé, ingenting super speciellt. Mina bryn är väldigt fina, men jag tror att det snarare är pennan, men gud vad den kladdar av sig. Det är snarare pennan tror jag, än någonting annat. Men fin, jättefin. Jag valde ingen ögonskuggsbas, för att ni vet vilken min favorit är. Det är ju då, ni ska få se den givetvis. Det är P. Louise Base ifrån P. Louise, eller P. Louise Eyeshadow Base. Den kommer jag att applicera för att ögonskuggspaletten vill jag ju verkligen testa hur den är. Och då är det bäst med basen som jag brukar använda. Så jag springer snabbt och lägger på ögonskuggsbas över hela mina lock. Och sen fortsätter vi med ögonskuggan. Ögonskuggspaletten som jag valde för den här videon är ingen mindre än Urban Decay's relativt nya Heat. Både paletten Heat och Honey var väldigt väldigt högt upp på den här, alltså den fanns med båda två. Och jag valde den här. Det här är alltså Urban Decay's Naked Heat Up och det är 12 stycken varma skuggor. Jag har ju testat ganska mycket Urban Decay. Jag gjorde nyligen en Urban Decay video med deras nya lila palett etc. Men jag har inte testat den här i Heat. Jag har swatchat den några gånger och så den är inte helt obekant för mig. Då ska vi se om jag kan få ut den. Men den, jag har aldrig haft den på ögonen i alla fall. Så ska vi se om jag kan få ut den här från. Oh, it's so beautiful. Jag gillade i alla fall verkligen den lila paletten. Det har ni ju sett om ni har tittat på kanalen ett tag. Det är inte så länge sedan den lila släpptes. Kolla, de matchar mina nya naglar. Så himla fin i alla fall. Så den här tänker jag att vi ska leka idag. Jag börjar med att plocka bort den här lilla penseln så länge. Vad tycker ni om Urban Decay skuggor? Är ni ett big fan? Obviously så säljer ju de väldigt bra. Jag märker att jag får mycket visningar när jag pratar om Urban Decay. Och jag får också mycket förfrågningar om märket i sig. Vad tycker ni om det egentligen? Jag tar en favoritpensel. Det här är Blending E25 ifrån Sigma, som är en superfavorit hos mig. Det är typ en staple. Den är platt men ändå lite fluffig så det går att packa på. Jag tror att jag ska göra ett halo eye idag. Det känner jag för. Så att jag tror att jag kommer börja med någon av de ganska mörka. Jag tror att jag börjar med den här En Fuego, som är en mörk, ganska varm, eller alla är väldigt varma, men en mörk brun med mycket rött i sig. Jag applicerar ju då den både i yttre kant och inre kant utav ögat. Och det bästa då med de här typen av penslarna då, som är både platta och fluffiga, de här, jag vet inte hur många E25 jag har, det passar perfekt på alla ögonformer, alla ögonstorlekar, allting. I mitt makeup artist kit så har jag hur många sådana här som helst. Jag tycker att de är så himla bra. Jag packar på i alla fall ordentligt först och sen fluffar jag bara lite uppåt, så att det inte är en så hård kant. Och det är ju då fördelen med, som sagt, en sån här pensel, att jag kan göra lite utav varje direkt liksom. Så jag är givetvis likadant på insidan utav ögat. Allt det här behöver inte vara helt perfekt. Det viktigaste är att skuggorna verkligen sitter där de ska, för att jag ska ändå skära ut half cut creaset sen liksom. Nej, inte half cut creaset, halo eye. Angående skuggorna, superfin. Fantastiskt vacker skugga. Applicera fint, verkar inte applicera på något sätt ojämnt eller svårt att blända, vilket jag tycker extremt mycket om. När jag packat på den och bländat kanterna lite grann, så går jag in med en fluffigare pensel. Just den här är från Zoeva, det är deras Lux Soft Crease. Och sen går jag bara över kanterna. Om vi ska gå tillbaka till skuggan lite grann, för det är ändå det som den här paletten, tänkte säga, den här videon är om, så är den här mörka en fantastiskt fin färg. Den bländar jättefint. Nu bländar jag ihop dem lite grann här. Det är bara för att det ska bli lite illusion när Halo Eye sen kommer igång. Men jättefin skugga. Jag har inga pointers. Den är varm men ändå mörk. Den blir inte röd utan den är fortfarande
mörkt, mörkt brun liksom, men med mycket, mycket värme i sig. Jag behöver inte blända riktigt, eller så mycket mer än så här, utan jag ska gå in med en ljusare färg. Och jag tror att jag tar He Devil, som är här borta, så att det inte blir för ljust. Och det är alltså en varmare brun, precis som tidigare, men betydligt ljusare än den här. Kanske ungefär hälften så ljus, kanske. Och jag kommer då gå in med samma pensel som jag precis använt då, Luxi-penseln då. Alltså deras, nej, Zoeva Lux Soft Crease givetvis. Och blända in den här lite varmare skuggan. Titta. Oj, oj, oj. Finns det någonting bättre än varma bruna skuggor? Kanske inte. Den här skuggan är om möjligt ännu finare än den tidigare. Fantastiskt fin. Se till att allting är bländat och jättefint. Och det ser det ut att bli. Jag vet att det inte ser helt klokt ut. Men trust the process. Jag tar en helt ren pensel igen. Och sedan tar jag den ljusaste, eller i färgen. Och då, den är lite, lite skimmer i sig. Så man får passa sig lite grann. Men jag tar den här ljusaste på en fluffig också. Så att det inte blir för mycket. Och lägger lite här längst upp under brynet. Jag brukar inte, vad heter det? Jag brukar inte highlighta browbonet jättemycket. Och brynbenet liksom här under. Men just när det kommer till sån här look så vill jag bara ha lite, lite ljushet. Längst upp så att det inte ser ut som en Halloween look. Och jag gör också lite, lite samma här inne i själva, nej nu tog jag fel skugga, i hålet här liksom. När jag har fått dit färgerna ungefär där jag vill ha dem, så stressar jag inte alldeles för mycket om att det inte är helt jämnt, att det inte är helt bländat klart. Det ska vara typ som du vill ha det, men du kan fortfarande justera efteråt, såklart. Sedan så kommer jag att göra någonting som jag inte kan göra när jag pratar, så det är säkert voice-overat över här. Jag kommer att ta en platt pensel och ögonskuggsbasen eller concealer, vilket som. Det viktigaste är bara att concealern torkar ner lite så att den inte är alldeles, alldeles för kladdig. Då kommer den crease under dagen. Och sen skär jag då försiktigt, försiktigt ut ett half, nej, ett cut crease halo eye. Det här som är då i mitten liksom. Utmärkt! Där har jag skärt ut cut creaset. Sen tar jag den första penseln och den första skuggan. Den här Sigma E25 då, och en Fuego, säger man så? Nej. Och sen så ser ni här att jag klappar bara försiktigt över kanten. Jag har ganska lite produkt på penseln för att jag vill inte dra in det mörka för långt. Jag ska ju ha skimmer här sen, men jag vill att det ska vara lite bländat i kanterna innan skimret kommer på. Ibland så är inte skimmer så pålitliga, ibland är de svåra att blända. Och framförallt så vill jag ju att det ska finnas en fin övergång här över. Men det behöver som sagt absolut inte vara perfekt, utan bara lite någonting så att det är enklare att lägga på skimret helt enkelt. Sen ska jag då bestämma vilket skimmer jag ska ha. Och jag tror att jag vill ha något ganska ljust. Jag tror att jag tar den här som heter Lambre. Lambru. Lambro. Den ser ut att vara lite duochrome, lite rosa, lite varm, lite Tank Orgasm ifrån NARS typ. Precis som Urban Decay's vanliga skuggor så är den ganska, de är ganska hårt packade, de är inte supermjuka, superpigmenterade så. Men det brukar inte vara några konstigheter när det väl kommer på ögat liksom, utan oj vad fin. Oj, oj, oj vad fin, utan det är mer när man ska plocka upp produkten så måste man ha en pensel som man kommer överens med. Och oj, oj, oj vad fin. Hale Smokes, I love it. Jätte, jättefint. Och sen så går jag då över igen bara med den här, samma pensel men ingen ny produkt, utan bara för att hjälpa till med skuggorna. De här var mycket mer pigmenterade än vad många utav Urban Decay skuggor är. De blir mer och mer pigmenterade tycker jag för varje år. Men det här är ändå några paletter sen. Men så himla bra, verkligen. So nice! Alltså allting applicerade jättefint. Det är verkligen en standard Urban Decay palett. Lika fin kvalitet skulle jag säga som min favorit Naked Reloaded. Absolut lika fin som den sista lila paletten, heter den Ultraviolett. Superfin, verkligen, på väldigt många, många vis. Superroligt. Jag sätter på mig ett par lösögonfransar. Jag valde inga för att jag har så extremt mycket lösögonfransar här. Så jag sätter på mig det. Och sen så går vi vidare. Jag tog ett par av mina absoluta favoritfransar. De är ifrån Duff Lashes. Det är Style & Date Night. De är stora och fluffiga men inte alldeles för långa. Vilket jag tycker är jättefint. De finns också på Lyko bland annat.
Absolutely love it. Jag älskar looken. So far så får Naked Heat paletten ett lika fint betyg som Urban Decay paletter brukar få i min bok. De är ganska lätta att jobba med. De är inte överdrivet pigmenterade, men som ni ser fortfarande tillräckligt mycket pigmenterade. Jättefin blandning utav skuggor. I love it, really nice. Om man gillar varma skuggor så är det definitivt ett jättebra alternativ. Nu ska vi se då, nu ska vi gå vidare. Det vi ska använda först är typ en primer, fast ändå inte, för det är en multifunktionell produkt. Men det här är Clarins, deras Beauty Flash Balm. Och det här är typ som en, ja men ni förstår ju, en lystergivande och uppstramande liksom primer kan man väl typ kalla det. Ska vi se här. Den här var över, alltså den var också i topp såklart, det är ju alla de här produkterna. Men den här har fått så mycket recensioner. Jag har faktiskt testat den här någon gång i mitt liv, men jag vet inte ens vad jag tyckte. Så jag tänkte att det blir jättelagom. Oh, mycket lättare va. Oj, vad mycket doft. Ho, det här luktar babypuder. Det här måste vara en av Clarins absolut bästsäljande produkter. Mycket ifrån Clarins var i topp. Jag har tre stycken Clarins produkter i den här videon. Mycket, alltså jag kunde inte, till slut så hade jag typ 6 stycken Clarins produkter av 10 typ. Och jag bara, men det här går ju inte. Så då fick jag byta ut lite från topp 6 liksom, för jag kan inte bara ha Clarins. Men väldigt mycket doft. Ganska mycket lyster. Uppstramande känner jag väl kanske sen. Men den känns bra på huden. Jag tycker inte att den känns väldigt silikonig eller som att den ligger som en hinna uppe på, utan det känns som att den sjunker in fint. Vi får se hur jag känner om en liten stund. Jag låter det gå några minuter, eftersom jag inte vet hur de här produkterna går ihop, så låter jag det gå några minuter och den här sjunker in innan vi fortsätter med nästa produkt som ni är så taggade på, för ni har frågat så himla mycket. Foundationen som vi ska testa idag är alltså Base of Sweden. Och det här är en waterproof full coverage foundation som har en matt finish och har SPF 30 i sig. Det här är freedom in a bottle, säger de själva. Det här måste ju vara årets snackis när det kommer till foundation. Låt oss se vad vi tycker. Det här är alltså en svensk tillverkad till och med, tror jag. Creation of Sweden. Nu ska vi se. Den kanske inte gjorde så här, men det är i alla fall ett svenskt företag som jobbar. Det står så här: creates a flawless complexion with ultra buildable coverage from a natural nude finish to high coverage perfection. The unique BOS formula is made climate adaptive to resist sweat and humidity. Det är där den har mig. Jag är en väldigt svettig person, speciellt så fort jag gör någonting. Du vet, jobbar, bär kartonger, you name it. Och jag blir så himla svettig. Så det är den här det är. Jag trodde att flaskan skulle vara lite mer lax. Jag har den här i Sophisticated, jag hoppas att färgen blir bra. För att den här är inte billig. Jag tror att den kostar 600 eller 560 eller någonting sånt. Men det ska tydligen vara en helt fantastisk produkt. Och jag har hört många prata om den. Så vi ska se. Jag hoppas att färgen är bra. Vi ska se här. Lite mörk kanske, men jag tror att vi kan få det att funka. Jag vet inte hur mycket man ska ha, men det står ju lätt till fulltäckande. Så jag lägger det, oj vad tjock den är. Whoop, whoop. Färgen är nog ganska bra på mig. Jag masserar ut den lite grann först, så ska vi gå in med svamp sen. Den är lite mörk. Den ljusaste tyckte jag såg så jädrans ljus ut. För det här är alltså den näst ljusaste. Nu går jag in med en svamp. Det här är min absoluta favoritsvamp från Makeup Store. Viktigt att det är den svarta. Finns också på Lyko faktiskt. Okej. Väldigt matt. Man får typ dra mer. Frågan är om jag borde gå in med en pensel först kanske. För den flyttar sig inte så mycket. Jag tar en Zoeva Silk Finish Brush istället. Och stampar lite först. Den är väldigt matt hörni. Alltså väldigt matt. Det gör ingenting. Jag har lite flytande highlighter. Jag visste ju att den skulle vara matt, så jag har liksom förberett lite för det. Den är svår att jobba med. Jag borde nog inte ha lagt ut så där. I don't know.
Jag lägger ut lite mer så ska jag se hur den applicerar när den är ny. Okej, betydligt lättare så fort den är ny utpressad på huden. Jag ska inte lägga ett så tjockt lager för jag vill hellre att vi ska se hur den ser ut under dagen. Jag vet inte om det är den här som luktar eller om det var primern eller... Oj, vilken katastrof hörni. Jag pressar in den här i huden lite till. Och sen ska ni få se närheten. Men den är inte så fin. Jag pluttar bort min lilla, vad det nu är. Okej, jag har definitivt lite åsikter. Den är väldigt, väldigt matt. Jag visste det, den känns inte jättefarligt på huden. Den ser väldigt, väldigt matt ut. Det som jag tycker problemet är att när jag gör så här, då klistrar liksom svampen fast. Det var samma sak med borsten, den är väldigt svår att flytta på. Den ser helt ok ut, däremot så är den som klister, ser ni här, mina babyhår sitter ju liksom fast i foundationen, den är väldigt väldigt klistrig. Jag tror därför att man måste sätta ner den här, jag förstår att den ska vara sweatproof och transferproof och allting. Och det kanske kan vara bra, men jag vet inte om jag tycker att det blir så himla himla bra. Innan jag går vidare till concealer och så ska ni få en liten check-in bara för att se hur den ser ut. Och som sagt, i det här avståndet så tycker inte jag att det är så farligt. Att den är lite lite mörkare än mig, det kommer det ut så tror jag med concealer och puder och highlighter och you name it. Men den är fett kladdig alltså, fruktansvärt kladdig. Så låt oss titta. Jag ska försöka hålla mig i fokus, då får jag stå lite still så här. Ni är väldigt nära nu. Och det är ganska mörkt och det är för att ni ska se imperfektionerna som de är. Om jag höjer ljuset så blir min hud utsmoothad liksom. Den är väldigt, väldigt matt. Den är också ärligt talat lite fläckig för den är jättesvår att få jämn. Det är inte ett problem som jag brukar ha, inte ens med matta foundations ärligt talat. Jag har flera stycken matta foundations som jag tycker väldigt mycket om. Den är också som sagt väldigt, väldigt kladdig. Så att jag tycker att det kan vara lite svårt att få den jämnt av den anledningen. Men här ser ni i alla fall hur det ser ut. Så ja, så är det den ser ut i alla fall, den här Base of Sweden. Vi får definitivt se hur allting ser ut när det är färdigt. Vi går vidare till concealern och där har vi då, nu slängde jag primern i golvet. Det här är Clarins 01 Instant Concealer. Den här finns, vad jag förstod det som, i tre färger. Vilket är fruktansvärt katastrofigt. Men it is what it is. Nästa produkt vi ska prata om är concealer och det här är Clarins Instant Concealer i färg nummer 01. Det här är en väldigt, väldigt omtalad concealer som jag vet är väldigt populär, men färgvalet är ju ett skämt. Det finns tre stycken färger i den här, eller i alla fall på Lyko så gör det det. Och det är ju väldigt, väldigt lite. Det är en väldigt, väldigt stor concealer, det är 15 ml. Och jag har som sagt tagit 01. Och jag tänker att vi applicerar. Färgen ser bra ut. Jag har ingen aning om hur mycket man ska ha. Jag tror att jag börjar på ena sidan. Sen går jag direkt in med lilla svampen från Makeup Store. Okej, bra färg för mig. Ja, det är ju för sig inte så svårt kanske. Men jag kan ju se det ur eget personligt perspektiv. Väldigt hög täckning faktiskt. Känns dock inte ett dugg torr. Notera att jag har en matt bas då. Så jag kanske är så här: wow, någonting med lite fukt i. Men ni ser ju teckningen. Jag tycker inte att jag tog så mycket produkt. Fin teckning. Fin bländhet. Mycket fin. Jag tar lite till på andra sidan. Jag tog lite mycket så jag bländar ut lite i T-zonen också. Kul att få lite fukt tillbaka också och lite annan färg. Eftersom foundationen ändå var så pass mörk. Den här bländade jättefint uppe på den här foundationen, verkligen. Den är inte för glansig heller liksom så att den, alltså, så att den inte matchar med en matt foundation liksom. Jag kan tänka mig att den här skulle vara helt sjukt fin concealer om man bara använder concealer och inte någon foundation. Jag går som sagt inte så mycket i mitten av ansiktet för att få mer täckning, utan mer för att få lite lite mer liv i ansiktet och lite annan, lite ljusare liksom. Det ser jättefint ut, den här concealern är antagligen det bästa i den här videon hittills. Jättefin concealer, förstår verkligen varför
folk tycker bra om den här. Jätte, jättefin. Mycket bra betyg. Som sagt, jag tror att jag skulle älska den här för sig själv liksom, de dagar man inte har foundation eller så. Jag var tvungen att byta batteri på kameran, men vi ska fortsätta med fler flytande produkter faktiskt. Jag har två stycken till. Det här är NARS, deras Laguna Liquid Bronzer. Jag har Laguna, jag har Laguna i, inte originalformulan utan i deras typ mer lystergivande formula. Och den tycker jag verkligen mycket om. Sen har jag andra produkter från NARS. Det är så kul att NARS finns på flera ställen numera. Men det här är alltså NARS Liquid Bronzer i Laguna. Svin Lux flaska alltså. Vi ska se här, jag puttar ut lite på min hand. Oj, väldigt rinnig. Väldigt, väldigt rinnig. Jag tror att jag tar rumpan på svampen direkt. Åh, jag är dum nu. Jag gör så här tror jag. Oj då. Oh, pigmenterad, hoppas att du bländar fint. Och titta. Okej, det var ingen fara. Kolla vad fint. Åh, jag älskar en fin bronzer. Så pigmenterad. Jag pumpade ut lite här då. Tog en med rumpan. Och det hade jag typ antagligen klarat mig på hela ansiktet. Även den här bländar jättefint på en matt bas. För jag är ju väldigt matt. Jag ska se här så att det ser bra ut nära också. Ja, här på kinden är det någonting lite. Jag tar jättelite bara. Men rosat och det kommer kanske fixa det. Åh, jättefin. Kolla skillnad på sidan. I like it. Jag gillar ju ganska mycket bronzer. Men den här skulle ju räcka för alltid. Om man behöver ett litet pump till hela ansiktet, då skulle ju den här räcka tills man dör. Eller tills den ruttnar. Vilket som. Åh, okej. Okay. Det här är nog det bästa hittills. Concealern och den här flytande bronzern. Holy smokes. Perfekt färg för mig också. Nu har jag så här jättemycket färger, så oroa er inte. Där finns det definitivt. Jag tar bort överbliven bronzer. Det är allt det behöver vi inte. Men alltså wow. Så jävla fin. Jag ska ta bort den här bebishåren. Åh, älskar den här. Jag är helt övertygad om att den här också skulle bli jättefin. Den har typ torkat ner också, fantastiskt. Det skulle bli en jättefin kroppsbronzer tror jag. Bäst hittills, den här och concealern. 10 av 10. Absolut rekommendera. Jag har en till flytande produkt. Och det här är från märket Peter Thomas Roth. Som jag bara har testat masker från tidigare tror jag. Det här är deras 24 karat gold pure luxury lift och firm prism cream. Och den här låg under highlighter. Jag insåg när jag plockade upp de här produkterna igår, här på bordet framför mig, att den också går att använda som primer. Och jag tror att det är det som flest människor som jag har sett har använt den som. Men jag trodde bara att de gillade grejen att ha highlighter överallt. Men jag kommer att använda den som en highlighter, inte som en prism cream. Hade jag vetat det så hade jag kunnat använda den till båda, men it is what it is. Och jag fick fortfölja min plan. Jag lägger ut lite här på min hand. Ser ut att vara en champagneig färg. Även här tar jag, tar samma rumpa tror jag. På den här. Okej. Okay. Nej, nu dör vi. Den här var överst, den här är överst på massa sidor. Och jag småkikade på andra sidor. Bästsäljare bara för att titta lite. Kolla. Okej. Okay. Jag gillar verkligen krämprodukter. Jag tycker att det är ett så himla roligt sätt att applicera smink. Och ofta väldigt, väldigt hållbart. Kolla. Oj, oj, oj. Det här tror jag är en lyster som många av er vill ha. Jag lägger också lite det som är kvar på svampen liksom. I mitten av ansiktet eftersom jag är så himla platt idag. Min bas är så fin. I love it. Åh, det ser jättebra ut. Verkligen så himla healthy glow. Jag har inget puder för att jag vill testa foundationen, concealern etc. Så jag tar bara ett gammalt puder för jag, och sen är det så att jag har så många puder igång. Jag vill inte ha några fler. Det här är Anastasias loose setting powder i alla fall, som är min favorit. Jag springer bara snabbt och applicerar lite framförallt under ögonen. Jag tror inte att jag behöver sätta så himla mycket mer. Utan jag sätter under ögonen där concealern är. Kanske lite här för att jag brukar skava av hakan när jag käkar och sånt sen. Så jag gör det snabbt, gör klart ögonen bara. Och sen går vi vidare lite. Okej, sen så har jag lite vanligt solpuder också. Och det här är den som var överst. Det här är Isadoras bronzing powder. Och det här är för en matte tan 5. Och det här ser ut som en helt
perfekt solpuder för mig. Jag älskar solpuder, jag ville definitivt sätta ner den här lite grann. Så jag kommer framförallt typ fokusera på mer kontorställen, även om det inte är en kontor. Så lägger jag inte hela vägen ut, för jag vill fortfarande ha kvar den här lystern. Oj, vilken fin bronzer. Perfekt färg för mig. Isadora är också ett sånt här märke jag tycker väldigt, väldigt mycket om. Och jag tycker att de gör väldigt mycket trevligt och bra. Men de är inte så jätteinkluderade direkt. Alla färger är oftast väldigt ljusa. Kollektioner är ofta gjorda för en ljusare typ och så. Och det gillar inte jag. Men den här gillar jag. Det här är alltså bara deras bronzing powder. Den här är också enorm liksom. Det här är 20 gram. Förstår ni hur lång tid det skulle ta att gå igenom en sån produkt eller? Åh, jag bara bländar in lite med svampen så att jag inte har missat någonstans. Men så himla fint solpuder. Jag har ingenting att säga mer än att det är jättefint. Vi går också in med ett rouge. Nu var det här tyvärr ganska kallt. Jag tror inte jag tänkte så när jag beställde, men det här var överst och det här är Pretty Petals ifrån Lumina, deras Nordic Cheek Natural Glow Blush. Och jag kör den med samma pensel. Det är ju väldigt varmt idag så att den blir väl inte jätteperfekt till det här. Ah, ganska fin färg ändå. Men jag tror att det kommer bli bra. Jag har ganska kalla och varma färger som gör neutral i min hud. Så den här, en kall blush brukar ofta se helt ok på mig. Och den här är väldigt mav, eller vad man ska säga. Både lila kall liksom. Åh, oh, så fin. Kolla vad fin. Så himla fin färg. Även där så är det liksom, jag har ingenting negativt att säga. Blush och bronzer och sånt är svårare att säga. Antingen så kommer det att vara jättebra eller jättedåligt vid första applikationen. Sen älskar man dem ibland och hatar dem ibland efter ett tag. Men oftast så liksom märker man det lite senare helt enkelt. Men jättefint blush och jättefint bronzer. Då har vi läppprodukterna kvar. Och jag är inte så chockad över att den här var överst eftersom den precis har släppts. Det här är Indie Beautys nya läppstift och i färgen Elsa, jag skulle se vad de heter. Kiss and Make Up Satin Lipstick ifrån Indie Beauty. Jag har några såna här sedan tidigare, jag tycker om dem men jag älskar dem inte. Däremot så verkar den här färgen jättefin. Jag undrar om det tyvärr kommer bli lite ljust idag. Nu när foundationen var lite mörkare än vad jag tänkte så. Men jag tror att Tetsy Petsy Lindgren är lite mörkare än vad jag är. Och hon brukar rocka den här. Den är väldigt, väldigt varm nude. Så det borde ju passa till det här. Men jag tror att jag kommer känna mig helt galen. Men det är lugnt. Jag har en produkt till läpparna. Okej, först och främst. Jag måste ta bort foundationen. För den här är så ljus så den kan inte... Det blir extremt ljus på läpparna annars. Let's do it again. Alltså det är en väldigt fin färg. Jag gillar formulan för den känns absolut inte, det är en satin. Så den är väldigt krämig, men på mig ser inte det här klokt ut. Hade jag haft en mörkare läpphänna under, eller så bara för att highlighta lite, då hade, alltså använt den här bara över det, då hade det varit en jättefin färg. Men jag kan inte använda den här by itself. Det går bara inte. Men formulamässigt så tycker jag att Indie Beauty har gjort en jättefin formula på satin lipsticks. Andra läppprodukten då som jag har är Clarins, deras Natural Lip Perfector i färgen nummer 02. Och den här, vet inte hur många frågor och testa den som jag får varje vecka. Ni säger ju att det här är marknadens bästa gloss. Det här är alltså deras lipgloss, Natural Lip Perfector, och jag valde färgen 2. Det kommer med en sån här liten applikator, som en liten svamp. Åh nej. Åh vad gott den här luktar. Jag kan inte ha de här två på mig idag. Inte utan en läppen eller något. Eller? Det kanske jag kan visst. Åh jävla vilket skönt gloss. Okej, det här luktar också som en... Åh, cupcake-dröm. Det ljusare blev definitivt bättre när det var ett gloss och inte ett läppstift. Men frågan är om jag kommer tycka att det är för ljust. Ska jag testa glosset utan Indie Beauty på mig? Jag tror det. Eller det gör vi. Jag testar bara glosset och jag är så extremt torr om läpparna ändå så det kanske blir bättre. Men snälla, det blev så bra. Alltså gud, jag vill äta det här läppglanset. Gud vad jag kladdar. Superfint läppglans verkligen. Wow.
Vinnarna har vi ju redan hittat i den här. Oavsett hur basen ser ut, oavsett hur allting ser ut under dagen, så har vi hittat vinnarna. Concealern och den flytande bronsen är helt sjukt fin. Läppglanset, alltså allting egentligen utom foundationen är inte så himla dum. Men jag känner mig så himla matt i den här. Och stram. Det ska bli kul och intressant att se hur den här sitter nu under hela dagen. Men ni ska få en liten check-in nu innan vi fortsätter med min dag. Okej? Okay? Hallå ålar. Vad nära det är. Så här ser basen ut alltså. Det är fint, det är väldigt fint. Men jag är väldigt torr av läpparna, så läpparna ser inte jättefina ut tyvärr. Mina eksem är ju sate. Allting annat ser kanoners ut. Superfint ut. Vi syns om några timmar då, när jag har jobbat. Så nu är klockan oj, nu måste jag stressa på. Klockan är 9:30 och jag börjar jobba 10. Så dags att springa. Och sen så syns vi som sagt igen då, efter att jag slutat jobba någon gång efter klockan 3. Tjena på er, nu är klockan, jag har ingen telefon här. Klockan är typ 17 i alla fall. Jag har jobbat, jag har varit ute med hunden, jag har ätit, jag har haft teamsmöte, jag har haft ett vanligt möte. Det är nu kolsvart ute och jag är väldigt väldigt hårig, för min hund har legat i mitt knä. Nu ska vi prata om hur de här produkterna har varit, hörni, och jag har så mycket åsikter. Vi börjar med det stora kärleken i den här videon. Oh my god. Det här är alltså Clarins Natural Lip Perfector. Jag har haft den här på mig hela dagen. Jag har precis käkat nu, så jag har inget kvar just precis nu. Jag vill beställa samtliga färger. Så om Clarins bara kan se det här och vill sponsra mig med alla de här, så blir jag mycket lycklig kvinna. Jag tycker definitivt, om ni gillar läppglans, och även om ni inte gör det ärligt talat, så borde ni beställa den här. Så jädrans vansinnigt bra, kan jag bara säga. Andra saker som sticker ut, som jag tycker mycket om, den här foundationen, not so much, inte alls faktiskt. Ni ska få se en närbild alldeles alldeles strax. Jag tycker jättemycket om concealern, den har lagt sig lite grann. Och jag tror att det var jag som satte den dåligt. Men ändå inte jättemycket, måste jag säga. Den har inte heller flyttats, utan den har lagt sig lite lite grann bara. Och ärligt talat, de flesta concealers gör det på mig, för jag har ganska djupa såna här skratt. Ni vet så. Och den här foundationen är hemsk. Jag tycker jättemycket om brynpennan. Supertrevlig. Jag tycker jättemycket om bronsen. Den flytande bronsen är magisk. Den här kommer jag älska. Kommer använda så mycket. Den sitter perfekt fortfarande. Rouget också jättefint, men inget superspeciellt. Det sitter dock, som ni ser, fortfarande jättefint efter när var jag klar i morse? 9:30. Jag var klar så himla sent ju. Men 7 timmar typ, eller du vet sådär. Men och highlighten är också jättetrevlig. Ska jag testa den som en bas. Ögonskuggan typ perfekt. Jag har lite, eller jag har ganska mycket eksem på det här ögat. Där är det lite lite, men det är ingenting som syns jättekonstigt. Där ser det perfekt ut. Absolutely great. Den stora förloraren i den här videon, det här är Base of Sweden. Jag ska testa den här med fler verktyg, annan bas, utan primer, you name it. Jag ska verkligen ge den en ärlig chans. But it's not very good. Alltså den är inte bra. Den är så matt. Jag kan inte ens se. Man skulle vara jävligt oljig för att den här ska funka, tror jag. Och den har suttit kvar bra. Vet ni vad, jag ska zooma in lite innan jag pratar mer. Det är nu då där jag inte kan röra mig så himla mycket. Jag är ganska mörk för att jag har lågt ljus på, så att ni ska se ordentligt. Den har suttit där den sitter. Nu ska vi se här, jag måste försöka att inte få bort fokusen. Men den ser sjukt crusty ut i min T-zon. Den ser verkligen inte fin ut så här. Överläppen katastrof, alla delar som är lite torrare, som runt mina läppar, runt mina bryn är tydligen torr, uppe vid hårfästet. Katastrof. Alltså, anledningen till att jag spelar in check-in nu är för att jag ska spela in flera adventskalendrar som ni redan har sett på kanalen. Och jag måste fixa till den här basen, jag kan inte spela in så här. Men alltså resten av sminket sitter ju jättefint. Det är den här basen, hörni. I do not like it at all. Det här pannbandet dock, eller vad det heter. Inte pannband, hårband. I love it. Det är köpt på Glitter förresten. Men basen,
får ett stort minus tyvärr. Jag ska ge den fler chanser. Jag rekommenderar att följa mig på Instagram om ni vill se en snabb uppdatering, annars kommer det någon gång i framtiden. Glosset alltså, jag kan inte tala gott nog om det här glosset. Jag älskar för övrigt applikatorn. Jag älskar färgen, hur den känns. Doften, smaken, you name it, I love it. Det här är antagligen det bästa glosset jag har testat på många, många år. Och det säger en del med tanke på hur besatt jag har varit utav läppglans det här året alltså. Men så är det! Tack så mycket för att ni ville titta på den här Lyko beställare. Tack så mycket Attraction för att ni ville ge mig ungefär alla de här produkterna. Jag är mycket roligt tycker jag. Tack så mycket för att ni hängde idag. Glöm inte bort att prenumerera om ni vill se flera sådana här videor. Jag öppnar massa adventskalendrar på min kanal som ni säkert har sett. Det blir lika många nästa år. Det lovar jag inte förresten. Så häng kvar här, för sminkvideor, det är det året runt. Ha det så bra nu, så syns vi igen i min nästa video. Bye!